Hej allihopa, då är vi tillbaka med en ny video. Trots för dåligt ljus i videon. Idag så blir det en lite info-video om att jag kanske ska snart lägga upp en video med min moster. Imorgon när jag gör min barn. Jag pratade med henne för några minuter i telefon. Så ja, jag vet inte om det kommer någon video med henne imorgon eller på söndag. Vi får se det. Jag har fått en skolkring som känner. Jag ser någonstans. Ja, så då. Vilket ämne här nu när det var fredag. Jag hade musik, svenska, först, egentligen tvärtom, idrott först, svenska, och sen musik. Ja, vi ska snart måndag, så kommer jag liksom istället musik, vi får se det. Eller så blir det bild som jag hoppas på. Ja, nu tar vi mycket på den där vårshow vi ska ha med. För att det är snart mer föräldrar och kommer inte att se det. På grund av viruset. Viruset ställer till det. Ja, jag säger inte vad det heter. Ni vet precis. Ja. Yes. Ja, men då får jag tacka för ni som har tittat på videon. Gilla, prenumerera, sprinkla och del som är som i avancerad. Och tack för den här informationsvideon. Det kommer fler. Någon annan dag. Hej då.